Nu ska jag visa hur man gör en vanlig överhandsknop. Det är alltså en helt vanlig knut vi pratar om. Och det är inte så svårt. Det är bara att gå över så här och så in genom öglan. Så. Och den här knopen är ju bra till rätt mycket. Bland annat till exempel om du behöver ett stopp. Om ditt snöre eller ditt rep ska gå igenom någonting och så får du liksom inte lossna helt, då är det bra att ha en sån här knop. Men den där kan ju faktiskt gå upp ganska lätt. Så att oftast så rekommenderar jag att du gör en dubbel. Och det gör man på samma sätt. Börja så. Men istället för att dra åt den på en gång, så låter du den där gå igenom hålet en gång till. Så. Då blir den mycket starkare. Ser du? Till exempel om du ska göra en gunga. Och så har du borrat hål i sitsen. Så. Och så gör du en överhandsknop här i änden. Men gör en dubbel. Det är mycket säkrare. Så, då kan snöret inte åka igenom. Smart, va? Den här kan naturligtvis utökas. Vi har en dubbel där. Så har vi en enkel här. Det där kan man göra liksom massa på raken av. Man fortsätter att dra den flera varv. Ett, som är vanlig. Två, dubbel. Prova att dra den 3-4 gånger och dra åt. Då blir det lite svårare att dra åt. Kanske man får hjälpa till att putta lite här. Trycka ner eller. Sådär. Det är också liksom en stoppknopp, men lite snyggare. När man gör sådär många, det brukar kallas för kompisknopp. Man kan göra liksom så här. Till exempel snygga armar om man gör den på mitten av ett snöre. Så här. Så en, två, tre, fyra, fem. Du kan ju prova med hur många du lyckas med, Johan. Då får du inte en snygg knopp. Får mosa ihop den lite sådär. Ser du? Så kan man ju knyta det där som ett armband kanske. Det skulle kunna vara snyggt. Så det var enkel överhandsknopp. Dubbel överhandsknopp. Kvadruppel kanske. Och här någonstans börjar man kalla det för kompisknopp. Hem och öva.